Jag ser idag det största problemet som också väcker en massa frågor. Och då, för det första att de kallas ett att det går att jämföra med MC-klubbar som princip. Va? Alltså för en MC-klubb är ju då en grupp som vill ha egen rättsskipning, som vill ha egna pengar, som gärna går brott för att få in pengarna och som vill driva folk så att de byter just dem. Va? Det här fungerar på precis samma sätt. Arbetslösa militärer från Saddam Husseins gamla armé bildade IS för att upprätta något eget. Då kallar de det för kalifat, och det har många grubblat över varför det ska kallas kalifat. Det är för det första att man ska säga att vi ska ta hela världen. Va? Det är ju sådana här grandiosa visioner som imponerar på några, men som ju de själva vet att det är helt orealistiskt. Men det är också därför att de ska bryta stamidentiteten. Därför att det som hände när Mohammed predikade en gång och det blev ett kalifat, det var att de som då var stamgrupper och fiender till varandra på grund av att de tillhörde olika stammar, de kunde samlas i en armé och på det sättet överbrygga gamla stammutsättningar. Och det är det de vill uppnå med kalifatet, att säga här i gruppen så har vi den gemenskapen att vi bekämpar de onda, och så hittar man på, eller målar man upp vilka som är onda, och då får man den här rörelsen. Och sen är de helt ohistoriska, men det är ju ingen som väntar sig att de ska kunna något heller, för att bland araber som erövrade andra länder på den tiden fick alla behålla sin religion, de fick behålla en skatt till exempel. Man gav sig aldrig på jesiderna, och egentligen så viktiga då, men kristna till exempel. De gav sig aldrig på kristna, utan sa ni är kristna, får bo i vårt land, men ni får betala eftersom ni inte gör militärtjänst. Så att diskriminering förekom ju, men inte så att man dödade dem. Utan IS är ju på det sättet en, ja det fungerar som en MC-klubb, och de flesta brukar inte anklaga motorcykels uppfinnare för MC-klubbarnas existens. Och på samma sätt är det ju inte islam, utan det här är alltså ett sätt för dem att driva en propaganda, och det gör de väldigt skickligt på nätet, som inspirerar personer i en känslig ålder där de vill göra något storslaget eller stort. Va? Och det är ganska likt Bademein och Fligan och alla de där, där det då var unga, mest män men också kvinnor, alltså och dricker man och får Gudrun Ensling vara med i den där ligan. Så att även kvinnor vill på det sättet antingen stödja männen eller vara med i den här kampen för det som man då kan inbilda sig i rättfärdigheten, och att det är en viss ålder där man gärna vill göra något stort och gärna något äventyrligt. Så att alltså Främlingslegionen och allting sånt där har ju lockat personer tidigare, och man kan alltid fråga sig hur någon överhuvudtaget kan gå på och sånt där. Men det är ju inte helt omöjligt. Och i vår tid med den propaganda som finns är det naturligtvis ändå.